Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaks med en ny video. Så om ni undrar vad jag höll på med, så var det att jag ska nu snart titta på en video när en bil kör över saker återigen. Som vanligt så tycker jag det ofta att det är väldigt dumt, men någon gång har det kommit något bra. Men oftast är det bara dumheter. Nej, varför gör man så? Man får välja att vara sig själv och göra det. Men då tycker jag det är märkligt, som Simon Rosett sa när han gjorde det någon gång. Det är inte lika trendigt, men fortfarande är det väldigt trendigt. Det här videon som jag ska komma släpptes ut 25 september 2019, så det är förra året ungefär. Ja, så ja. Då ska vi kolla på det, och jag länkar videon. Förlåt, jag ber om ursäkt så här fenskärmiga, men jag är rädd för att det kommer bli copyright strike och det. Jag ber om ursäkt för sånt här, det är svårt att fixa, jag vet inte. Vi behöver inte gå in på mer det i videosan nu. Det räcker, nu kör vi. Åh, det där var inget, det är såhär ploppa saker eller någonting. Åh, det är inte nice. Det där var inte nice. Och såhär som tänder eld. Såhär tänds det såhär på en eld. Oh my. Ja, men de blir ju bara förstörda när de gör det. Och igen. Ja, men. Och en vattenflaska. Wow, amazing. Wow. Nej. Nej, vad ska de göra med Kiss? Nej, de ska köra med en katt nu. Stackars Kiss. Nej. Ska de testa nu att köra en katt? Nej, det var det dummaste jag sett. Man kan inte köra en katt på det här. Nej, de gjorde inte. Bra. Men alltså. De tar ju bara dumma saker. De kan ju ta några slimesaker. Så att det låter lite mer is och snö och sånt. Det hade jag uppskattat. Annars så väljer jag en fidgetspinne. Som säger att det här ska vara soft. Det tycker inte jag. Nej, en glassak. En glass. Nej, något med glass är det. En mask. Till Halloween. En blå. Ja, så det är så dumt det här. Det är så dumt. Jag förstår inte varför jag kommer göra det här. Jag kommer nog göra 10 avsnitt av det här. Sen är det nog slut. Än vadå? Där gick den sönder. Ja. En pistol. Det var en pistol. Nu ska de köra över den. Det gick ju knappast inte sönder så mycket. Den gick inte sönder. Jo, nu gjorde den. De bara förstör ju sina saker, men ändå, man kan göra det ändå. Men det är ändå så dumt, det är så dumt. Ja, det var alla saker de körde över. Så, ja. Ja, då får jag tacka för ni som har tittat på den här videon. Kolla inte på såna här bilar saker. De körde saker, jag tycker bara, det är inte satisfied. Men det är ändå, kallar jag det satisfied car. För jag vet inte vad jag ska kalla den för annars. Nej, men jag kommer troligtvis tyvärr fortsätta med det här, men ni kanske gillar att jag reagerar just, jag hoppas det. Ja, men vi behöver inte in på det här, men ni ser vad jag tittar på. Jag länkar i beskrivningen om ni inte vill se det här, så länkar allt i videosarna i beskrivningen. När jag, så någon slipper se bara det här. Ja, men jag gillar att prata så att det händer någonting. Ja, här i videon pratar om ingenting typ. Nej, kanske, men nu tog jag inte 10 sista minuterna. Nej. Men då får jag tacka som vanligt för ni har sett på den här videon. Gilla, kommentera och prenumerera. Se på inklar om det som missar ni. Aldrig nästa video. Ha det bra. Hej då. Och gör inte som de gör. Vi ses nästa. Hej då.